10 ekipage som ska samlas upp bakom dess vingar. Dagens dubbels V64:s och V4:s avgörande avdelning. Och de kommer runt hörnet och har cirka 100 meter kvar till start. Dashlet bredvid in i vägfältet biter sig fast i vingen, ett Battle Hanover. Utifrån provar också Irma Sisu. Det har varit markförlust, Killer Queen, Boko, Battle Hanover enkelt till front. Vårt galopp längre ner för Lista Saragon. Fram där som tredje, Young Danne. Vi har på innerspår, där finns nummer 10 Soraya Ås. Har på utsidan om sig Heartbeat Thunder. Kommer upp till 500 meter. Battle Hanover leder. Kommer upp för ett halvvarv. Har avverkat det där på tiden 1.13,9. Young Danne finns som första häst i andra spår. Heartbeat Thunder är på väg i tredje ut snabbt. Då är andra paret utvändigt. 10 Soraya Ås. Där bakom följer Loaded Noah och 6 Megan Di Quattro. Vi har längre ner på innerspår. Där finns Dreamlines. Avslutar på innen gör Killer Queen Boko. Galopp för Soraya Ås. Vi har honom nu ute på den sista bortre långsidan. Strax passering 1000 meter. Battle Hanover leder på utsidan. Heartbeat Thunder. Då har vi galopp längre ner också för Loaded Noah. 1000 meter 13,2. När vi nu strax ska in i slutsvängen leder gör Battle Hanover. Har andrans favoriten Heartbeat Thunder på utsidan. I rygg på ledaren Irma Sisu tråcklar sig ut i ett andra spår. Fram där invändigt Dreamlines. Young Danne finns där också i tredje paret utvändigt. Vi har längre ner på innerspår Killer Queen Boko som är fastlåst. När vi nu har dem 300 meter hem med Battle Hanover främst. Backa ner där bakom och vila Heartbeat Thunder. Vi har i andra spår Irma Sisu. Battle Hanover länsar undan. Har en längd till godo. Irma Sisu provar att utmana, närmar sig något men 50 meter till linjen. Battle Hanover har fortfarande längd till goda än om hon hårdar till slut. Battle Hanover 5 före 5 och 11. Ja, vilken hävlig stämning vi har här på publikplatsägarna och delägarna till Battle Hanover har varit ner och hejat fram segern. Och ja, berätta om inledningen, gick ganska fort. Ja, han är väldigt snabb, det var aldrig någon diskussion om vem som skulle ta ledningen i alla fall. Ja, sen då? Ändå lite tempo. Ja, fick pröla upp en bit runt första sväng och en liten bit till. Sen kom Daniel och då fick jag skruva upp lite tempo. Och det var ja, aldrig någon fara. Det kändes väldigt lugnt hela vägen. Han blev lite ensam till slut och slog av på takten, men det var ju, vi var ju nästan hemma. 13,1, det är en duglig tid den årstiden, även om det körs mycket fort nu. Men ja, speciellt när vi inte startade sen i september. Och väldigt bra gjort av Lars att presentera hästen i det här skicket direkt. Och här kommer grannen, tränaren Lars Wikström. Ta en ord med honom. Grattis Henrik. Ja, tack så mycket. Lasse. Välkommen fram. Får vi tränaren som har två ut och blir 100% en skön dubbel, förstår jag. Ja, var en bra kväll på jobbet. Och dessutom, båda hästarna har ju haft lite tävlingsuppehåll, framförallt den här. Ja, han har varit borta länge så det var starkt gjort av honom, tycker jag. Har det varit något fel eller? Nej, vi planerar det här så att vi tränar på rejält. Finns det någon plan för framtiden, någon månad eller? Ja, vi får se. Det finns väl lopp framöver så kanske vi provar på någon lördag. Hörru du, hur många häst har du i träningen nu? Det är 19 nu. Är det lagom till eller? Ja, det tycker jag faktiskt. Och så låter du grannen köra då? Grannen kör, ja. Hur många kilometer är det emellan? Ja, vi är grannar men det är nästan en mil. Ja, underbart att höra. Stort grattis. Ja, tusen tack.